Men vi ska väl ta att börja med huvudpersonen själv, nämligen finansminister Magdalena Andersson som idag presenterar en ovanligt stor budget. innehåller satsningar på över 100 miljarder kronor. God morgon. välkommen hit. God morgon. God morgon. morgon. Ja, du spenderar pengar som aldrig förr i den här budgeten. Du är ju snarare van att hålla igen. Är du stolt över allt innehåll i budgeten? Ja, men det är klart att jag är. Det är en historiskt stor budget och det är för att vi ska jobba oss ur den här krisen. För det är ju bara när alla som kan arbeta också arbetar som vi ju får resurser tillsammans för att kunna ta itu med alla samhällsproblem som vi har. Mm. En storsatsning är ju den här, fortsatt höjd eh, a-kassa. Mm. Nästan 6 biljarder, det presenterar ni nu på morgonen. Eh, men det är en tillfällig satsning fortfarande. Det blir inte väldigt svårt att backa från en sån när man har, när man har vant sig vid det längre fram? Ja, men där är vi överens om, januaripartierna, att vi långsiktigt ska göra om a-kassan och att det behöver vara klart den 1 januari 2023. Så att då behövs vi inte förlängningen längre än så, för då kommer vi ha en helt ny a-kassa. Får vi se hur den ser ut. Där pratar också nu arbetsmarknadens parter om hur, hur den ska utvecklas. Men det är klart, jag tänker till exempel på de som jobbade i bageriet i Älvsbyn som brann ner. Det är klart, det här blir en väldigt ekonomisk trygghet för dem medan de nu ska ställa om till nytt jobb. Att man behöver liksom inte börja med att sälja sitt radhus eller sin lägenhet. Mm. Du säger att du är stolt över allt innehåll men du brukar inte direkt eh, argumentera för sänkta skatter. Ändå så ser vi ungefär skattesänkningar på runt 30 miljarder kronor. Är det här plötsligt rätt politik eller ska man se det som att centen och Liberalerna har fått igenom sin politik? Men både jag och nej. Vi har en pragmatisk inställning till skatter. Men majoriteten i budgeten, två delar, är ju investeringar. Offentliga investeringar och välfärdssatsningar. Och det är klart, det är viktigt för mig som socialdemokrat. Sen finns det ju skattesänkningar här som kanske vi inte hade gått fram med om vi hade haft egen majoritet men också sånt som jag är säker på att vi hade gått fram med själva. Till exempel har vi en särskilt stöd till företag som nu tidigare lägger investeringar. Här är alltid risken kris att för, privata företag skjuter upp investeringen och väntar lite. Men nu får man en särskild om man investerar här och nu och det är någonting som skapar jobb och mm. gör att färre människor blir arbetslösa. Annars innebär ju sänkta skatter också mer pengar i plånboken för vanligt folk. Statsministern har sagt att han vill att vi ska konsumera oss ur krisen, men vet man att, att... Man kommer göra det, eller lägger man pengarna på hög? Ja, det beror på vilka som får sänkta skatter. Personer med höga inkomster, de kanske lägger dem på hög. Men vi sänker också skatten för pensionärer. Och de kanske köper blommor en gång extra eller en finare present till barnbarnet. Vi ökar ju också underhållsstödet för ensamstående föräldrar. Och det är klart, där är det många ensamstående mammor som har det ekonomiskt väldigt tufft. Så de pengarna kommer att gå åt. Om vi ser till de fördelningspolitiska effekterna, tycker du att den här budgeten jämnar ut skillnaderna tillräckligt mycket? Det är en budget som verkligen jämnar ut klyftorna, Så att det är ju en budget där de som har minst får ta störst del av de här pengarna och de som har lite mindre får ta mindre del av pengarna. Så att Det är man ska säga, en väldigt sossig fördelningsprofil. Det är en tydlig omfördelning i budgeten och det är klart att jag tycker att det är bra. För att är det något som är problematiskt i Sverige så är det ju att vi har sett att klyftorna ökar. Och det är också grogrund för mycket problem och ett ökat utanförskap som sedan i förlängningen också leder till kriminalitet. Så att Det är en viktig politik att vi har ett samhälle som hänger ihop och jag tror många svenskar också känna att man vill ju bo i ett samhälle där människor inte lämnas efter utan att alla barn får möjlighet att lära sig det man behöver i skolan. Mm. Samtidigt PRO är redan kritiska och tycker att de lämnas efter för att skatteskillnaderna inte raderas ut redan här och nu. Varför gör ni inte det när ni säger att det är ett mål? Ja, vi gör ju, alltså, 9 av tio pensionärer får mer pengar i plånboken i den här budgeten och det är en särskild satsning på pensionärer som har jobbat ett helt långt yrkesliv men som ändå har en låg pension. En undersköterska, eller vaktmästare eller matbespisningspersonal till exempel. Så det är viktiga satsningar. Och vi sänker också skatten för alla pensionärer eller, inte alla, men nästan alla pensionärer, från den 1 januari nästa år. Men Skatteklyftan kommer att vara helt avskaffad med de beslut vi fattar i budgeten den 1 januari 2023. Och Det är klart att det är någonting som är som viktigt för mig. Men Satsningar på över 100 miljarder. kronor, alltså Senast det begav sig finanskrisen, då finanskrisen var det 30 miljarder. i finanspolitiska mm. åtgärder. Nu är det över 100. Var kommer pengarna ifrån? Men det är klart, det är skillnad med vilken statsminister man har och för den här regeringen så har det varit väldigt viktigt att vi nu kan satsa Sverige i krisen, också i det här läget när Riksbanken har mindre möjligheter att stimulera ekonomin med räntesänkningar. Men det är klart, vi har ju underskott i statsfinanserna och det gör ju att vi lånar till det här. Men vi har ju bland de lägsta, underskott, lägsta, lägsta statsskulden i EU och det gör ju beror ju på att vi har betalat av på statsskulden och sparat i ladorna i goda tider. Och då kan vi göra de här satsningarna nu när vi är i kristider. Och det vi satsar på är ju nu att fler ska jobba så att vi får pengar för att kunna anställa fler poliser, stärka försvaret, anställa fler undersköterskor, lärare och på så sätt ta i tur med våra samhällsproblem. Mm. Vissa kallar det för en spretig budget, liksom allt till alla. Eh, är det någonting som saknas ändå, trots att det är så? Absolut, det kommer säkert finnas några som tycker om ni satsar 100 miljarder, varför gör ni inte det här? Men där är det viktigt att tänka, det här är vi försökt jobba med, sånt som så snabbt som möjligt ska återstarta svensk ekonomi så att vi kan jobba oss ur krisen och på så sätt få pengar till också andra saker. Men håller du med de som säger att det är spretigt, det är svårt att veta vilken väg ni vill gå? Nej, men det som är en tydligt fokus, det är ju jobben. Vi har ju tittat på vad är det för någonting vi kan göra i Sverige och satsa pengar på för att människor ska komma till arbete igen. Och då handlar det om att tidigare lägga investeringar som vi ändå skulle ha gjort. i laddinfrastruktur, solceller, privata företagsinvesteringar. Det handlar om pengar till kommuner och regioner så att de nu inte säger upp personal när deras skatteintäkter faller i skolan och sjukvården utan istället kan anställa. Och sen har vi viktiga satsningar för de som ändå blir arbetslösa. Att man ska ha både ekonomisk trygghet men också möjligheter att gå vidare till nästa jobb via utbildningsinsatser, bland annat. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Lite senare under morgonen kommer oppositionen också hit för att uh, syna den här budgeten. Mm. Tack för den här morgonen.